Här fanns döden, livet, faran och hoppet. Men mest av allt, här fanns Emma, Söderhavets drottning. Om ett ögonblick ska vi visa ett miniporträtt av Isabella Rossellini, dotter till Ingrid Bergman och Roberto Rossellini. Men först en liten paus. Hallå, det är Wikmans affärsresor. Är ingen inne nu, men lämna ett meddelande efter pipet så hör vi av oss. Okej, ha ett underbart liv. Okej, var är du någonstans? På Arlanda. Och när går planet? Du som behöver telefonpassning, Komvik telefonsekreterare, månads-, vecko- och dagsabonnemang, ring 08 709 1000. Hallå? En oskyldig liten flört. I'm not about to make you do anything you don't want. Som fick hemska följder. Take off your clothes. Both of you. Your husband's a very lucky man. En hämndlysten make. She did the most terrible things to me. Är ute efter mannen som våldtog hans fru. She needs help. Han riskerar både karriären och äktenskapet. I love me too. I can't. Och han ger inte upp tills jakten är över. You do not have one victim. You have two. En terrorkampanj. En främlingshändelse.